Sådär, här ska jag ta och bestämma halveringstiden. Och då har jag tagit ett radioaktivt preparat och sen då hållit det framför en mätare som mätte antalet sönderfall. Och då fick jag det att vid tidpunkten 0 minuter så hade jag 5027 pulser per minut. Sen gjorde, jag, gjorde man ett uppehåll på 9 minuter och mätte under en Tionde minuten och fick så här många sönderfall under den minuten. Hade paus nio minuter och gjorde en ny mätning och så vidare. Sen tog man bort det här radioaktiva preparatet och så mätte man bara bakgrundsstrålningen. Och då fick man den till 2570 pulser på 10 minuter. Och Då kan jag ju räkna ut hur stor aktiviteten är per minut. Så 2570 delat på 10 är lika med 257 pulser per minut. Och Det här betyder ju då att det här värdet som jag mätte upp till 5027 pulser det innehåller ju då 257 pulser som är bakgrund. Och Nästa mätpunkt här innehåller också 257 pulser som kommer från bakgrunden och även den här sista här innehåller ju 257 pulser från bakgrunden. Så för att få ett rätt värde på halveringstiden så måste jag dra bort 257 från alla i den här tabellen. Då. Men det här är ingenting som man gör manuellt utan det här låter man minräknaren göra. Det går mycket snabbare. Och Om vi går då till minräknaren så trycker jag på meny för att hamna i det här läget. Och då finns det två stycken alternativ att välja Statistik här och Spreadsheet. Spreadsheet har jag aldrig faktiskt arbetat med så mycket i alla fall i den här räknaren. Utan jag tycker att statistik är någonting som jag känner mig mer bekväm av. Så därför kommer jag att lösa det här i det läget. Man skulle kunna lösa det här under Spreadsheet också om man känner sig mer bekväm i det. Men jag väljer menyval 2. Och då ser det ut så här och här är då rester från förra gången jag provade att göra inspelningen men misslyckades. Så det jag vill börja med att göra det är att ta bort det här och att den är helt blank. då. Och det kan jag göra på två sätt. Antingen så trycker jag på delete så här och flyttar runt min markör. Jag ställer den på rad 1 i varje lista och så sen trycker jag delete. Alternativt så trycker jag på den här knappen F6 till dess det står DELETE ALL här, F4. Och så sen så DELETE LIST och så trycker jag F1. Då raderas hela listan. Och nu kanske ni tycker, varför raderas inte allt? Ja, men det skulle ju kunna vara så att man har jobbat med ganska många listor och så blir det fel på en lista så vill man bara ta bort den. Så den här DELETE ALL gäller för en lista i taget. Så då ställer jag mig på den och kan trycka DELETE ALL då tycker F1 så blir den också raderad. Så där. Och nu är de här listorna helt tomma. Sen ställer jag mig på lista 1 och sätter igång. och På den listan där skriver jag mina tidpunkter. Så jag har 0. Eh, jag skriver här 0. och Så skriver jag 10. Nu händer någonting här. 10. 20 30 40, 50, 60, 70 och 80. Och när jag har kommit där så är jag klar med den listan då ställer jag mig här på första raden igen och börja skriva impulserna. Och för att ta mig dit så trycker jag ett steg till höger. Så där. Och så sen så sätter jag igång där och så skriver jag 27 Och så tar jag nästa då. Som är 3590. 25 8, Och här brukar jag alltid kontrollera min inmatning en ytterligare gång. För det är så otroligt lätt att det blir någonting knasigt när man skriver in mätvärden. Så om jag nu råkar skriva fel någon siffra så var lugn. Jag kommer att kontrollera det här en gång till för att se till att det blir rätt. Och så kontrollerar jag ibland så att raden stämmer, till exempel 20. 2585 så att jag inte har förskjutit mina mätvärden en rad här då. Så på 30 1884. Och så sen 1394. Och så sen 1051. 812. Och så blir det 645. Och 523. Sådär och så sen så kontrollerar jag en gång till och ser så att det stämmer. Sådär. Och så sen går jag ett steg till höger för att komma till nästa lista. Och här så skriver jag 257 i hela listan. Så jag skriver så här 257 257 257 och så vidare för varje sån här rad. Sådär. Så. Och så kontrollerar jag så att det står 257 och ingenting annat. Och så går jag till lista 4. Och här i lista 4 vill jag ta värdena från lista 2 och dra bort värdet från lista 3 och skriva det värdet i lista 4. Och då ställer jag mig längst upp på listan. Och sen så ser jag på minräknaren här på knappen 1. Ett. Ovanför ettan så står det list med gul text. Och den kommer jag åt genom att trycka på shift först. Så jag trycker shift. Så den där S-et där blir markerat i fönstret och så trycker jag på ettan. Så står det list. Och så vill jag använda då värdet från lista 2. Så det är list 2. Minus värdet i lista 3. Så blir samma sak igen då. Shift 1. Och så skriver jag en trea där. Så nu står det lista 2 minus lista 3. Och så trycker jag execute, Då får jag alltså 5027 minus 257. Det är det där. 3590 minus 257. Det är det där. Och så vidare. Så att då slipper jag slå det där. Och skriva upp värdet och sen stoppa in i miniräknaren. Utan det räknar miniräknaren automatiskt. När jag kommit så här långt så tar jag och tar ett litet papper. Och så sen så ritar jag en graf på det där. Den skriver tid vill jag ha på den axeln. Och så sen vill jag ha aktivitet. På den där axeln, alltså pulser per minut. Och då tittar jag var någonstans har jag min tid. Vilken lista har jag min tid på? Jo det är lista 1. Så skriver jag list 1 här. Och så tittar jag aktiviteten. Var någonstans har jag min aktivitet som jag vill använda i mitt diagram? Jo, det är lista 4. Så skriver jag list 4 där. Så då har jag lista 1 och lista 4. Så då vet jag hur jag ska plotta i min miniräknare. Så det här gör jag på ett kladdpapper vid sidan av. Och när jag har gjort det här då så trycker jag på knappen F6. För nu vill jag rita en graf. Så jag tar och till dess jag kommer till grafläget Graf. Och Innan jag gör någonting annat så vill jag plotta min graf för att se. Verkar min inmatning stämma? Det här ska ju bli en exponential funktion. Så att den, den här kurvan ska ju se ut så där på något sätt. Så jag har ett antal mätvärden så ska ju de följa den. Det ska ju inte finnas någon punkt så här uppe eller någonstans så här, här nere utan jag ser så att det verkar se rimligt ut. Och är det någon punkt som avviker så kan jag gå tillbaka till min data för att åtgärda det här. Då. Men före jag kan plotta upp det här så måste jag välja sätt för att tala om vad som är min X-lista och vad som är min Y-lista. Då ser jag här min X-lista är lista 1 och min Y-lista är min lista 4. Hade det stått en annan siffra här så trycker jag på F1 och så får jag välja här då vilken siffra. Till exempel lista 3 om jag skulle vilja ha det. Men nu vill jag ju ha lista 4. Så då väljer jag lista 4. Då ser jag X-listan, lista 1. Y-listan, lista 4. Så trycker jag execute igen kommer jag tillbaks och tillbaks. tillbaka. Så väljer jag graf 1 här och då ser jag mina mätpunkter hur de ritas ut på det här sättet. Då. Och Jag ser att det verkar stämma ganska bra. Om jag går tillbaks så kan jag ju ändra på ett värde här i lista 4. Så ska jag visa vad jag menar. Om jag tar den här punkten med y-värdet 2328. så jag att jag skulle ha råkat byta plats på 3 och 2 Så att det står 3228. Sådär. Och så skulle jag ha ritat upp det här då. Så ser jag ju att den här punkten den ligger ju inte på den här jämna kurvan som den här exponentialfunktionen borde ha. Det är någonting som är knasigt här. Och Det borde vara knasigt med den här punkten vid 20 på tiden, alltså x-värdet 20. Så att Då kan man trycka exit och så letar man reda på x-värdet 20. Och så tittar man. Nej just det, jag hade råkat byta plats på de här siffrorna. Då går man tillbaks och så sen får man ändra 23, 28. Sådär och så trycker man och så ser man. Ja, sådär såg det ut. Det såg jättebra ut. Det här är jättesvårt att göra om man eh, trycker på att beräkna regressionen. För då eh, blir den lite mer dold. Då får man titta på R-värdet om det verkar stämma eller inte. Så att jag rekommenderar att titta på grafen så att det ser bra ut innan ni räknar regressionen. Och att ni har det som, som regel alltid när ni räknar regression. Så man trycker på kalk sen och vi ska nu räkna en exponentialfunktion. Så då letar vi reda på exponentialfunktionen och den har vi här. Exp Så Det är menyval 3. Och Då får jag välja vilken typ av exponentialfunktion jag ska ha. Det spelar ingen roll. Det här brukar vara dagsformen som avgör. Ehm, den här... Ehm, är ganska trevligt att ha för då kan man derivera och integrera. Det kommer jag att lära er lite senare. Och den här, här kan man titta på en, en förändringshastighet. Det kommer ju att vara en förändringsfaktor som är värdet på B. här så att Den har ju också sina fördelar. Så beroende på vad man ska använda den här eh, funktionen till så kan man välja antingen A eller B. Men i det här fallet så väljer jag den här då A är lika med E upphöjt till BX. Så jag väljer den. Och då får jag min linjära regression. Så den här funktionen då som passar till mina mätpunkter. Är då Y är lika med 4783, 14 kan vi ta. Gånger E upphöjt till B. Och B är minus 0,03. Minus 0,0359721 och så sätter vi ett X där. Så här har jag min funktion. Och då väljer jag att trycka copy på den. Så jag trycker F5. Och så klistrar jag in den i mitt funktionsläge. För nu ska jag ta och rita den här i mitt graffönster. Så jag trycker bara execute här. Och det som händer då är att jag kommer tillbaks till mitt ursprungsläge. Sen innan jag går tillbaka till grafläge, det är att jag kan trycka F6 här. Då ritar jag upp den här linjen. Hur den ser ut. Till mina mätpunkter och då ser jag det att den här grafen, den här kurvanpassningen, den här regressionen stämmer ganska bra överens med mina mätpunkter. Det är ingen mätpunkt som ligger jättelångt ifrån den här linjen. Så det ser ju väldigt lovande ut så här långt. Då. Så sen så är jag klar i det här fönstret och det här menyvalet så jag trycker meny och går från statistikläget till grafläget så jag trycker på 5. Och här då så ska jag räkna ut min halveringstid. Och min halveringstid då den blir ju på följande sätt. Här någonstans har jag något startvärde, någon aktivitet. Och jag vill... Och så sen har jag min linje då som ser ut någonting sånt här. Vi ska se. Jag ska göra den lite mer. Jag har min kurva som ser ut någonting sånt här. Så jag vill hitta alltså halva avståndet här från noll hit. Kanske här någonstans. Och så vill jag kunna göra en avläsning. Vilket, vilken tid och vilket x-värde som gör att aktiviteten minskar till hälften. Så här uppe där har jag det här värdet. Det här är ju det värde som jag har när E upphöjt till det här gången noll. Och E upphöjt till det här gången noll det blir ju då 1. Så då får jag det här värdet. Så här uppe har jag 4783,14. Eh, och här så har jag ett fyra, sju, åtta, tre komma genom 2. Sådär. Det har jag där. Så det jag gör nu det är att jag ritar en horisontell linje. Där. Och så sen så använder jag räknaren för att hitta skärningen mellan den här regressionsformen jag har fått och den här räta linjen som är 4, Oj. Nu händer någonting konstigt här. Så. Som är 4783,14 delat med 2 sådär. Och då vill jag sen gå i V-Window för att titta på hur mitt graffönster ska se ut. Jag trycker V-Window. Och här då så vet jag ju det att jag befinner mig i första kvadranten så jag vill ha positiva x-värden. Så jag kan börja vid minus ett bara för att få med den här y-axeln i mitt fönster. Och så sen slutar jag vid... Om jag har en aktivitet som är 5000 här så kan jag i alla fall sluta att rita kurvan när jag har aktiviteten som ligger vid 1300. Det är ju mer än... Då har jag minskat mer än 50 Så jag tar från 0 till 50. Sådär. Och så sen så ritar jag upp det här. för jag se vad som händer. Och då måste jag ändra y-axeln. Så då trycker jag shift. vid window. Eller förlåt, shift. du går tillbaks. Shift och zoom. Så väljer jag zoom auto. Och då ser jag ingenting. Och vad är det då som har hänt? Jo, då är det följande. Jag går tillbaks till min till mitt första läge här där jag skriver in funktionerna så ser jag det att den här är rödmarkerad. Och det gör att den ritas upp. Men den här är inte markerad. Alltså den ritas inte upp. Så det jag måste göra är att jag måste gå upp här och så måste jag trycka Select F1 här för att den ska bli markerad. Och Nu ser jag att båda två är markerade så då kommer den att rita upp båda funktionerna. Och Då får jag det här. då. Och så kan jag bestämma skärningen mellan den röda och den blå genom att trycka Shift och g solv Och här välja F5 Intersect. Och då får jag 19,26. Ungefär då 19 minuter. Så svar. Halveringstiden är 19 minuter. Så På det här sättet kan man använda miniräknaren för att räkna ut ganska komplicerade samband och eh, uppgifter som annars skulle ta mycket längre tid om man skulle försöka lösa dem med penna och papper.